Banane. Ja, Spritze. Hallå! Hej! Jan. Nils Bexelius, överveterinär här på kliniken. Jaha, vad har du med dig? Ja, Benna Elsie. Ja, jag ser. Åh, vad fin. Hej Elsie. Vad fin det var. Vad är problemet här då? Vad alltså, är det som har hänt? Jag har nog tratt. Ja. Hon har haft den ett tag och faktiskt rätt trött på den. Ja, det förstår jag. Jag har sökt lite på internet och där står det att man skulle prova att ta mig kanske, men jag har inte riktigt vågat göra det själv. Nej, men det är... Hur länge har hon haft det så här? 6-7 månader. Ja, men det ska vi göra idag. Alltså? Ja. Nu ser jag direkt här att den här platsen går ju då att hon har ju haft den så pass länge va? Man ser ju direkt då att den kommer gå att ta bort. Ja, vad bra. Och hon kommer kanske vara lite så trött och så här, kanske förvirrad och så ett tag med ett par dagar då. Men det kommer att lägga sig. Ja, behöver vi någon medicin någonstans? Nej, faktiskt inte. Men jag rekommenderar den här att ni får inte ge henne någon mat på 24 timmar. Okay. Och sen får ni inte... Hon får dricka hur mycket hon vill. Hon kommer bli väldigt törstig. Men ska vi se då, Elsie? Ja, hur känns det med trappen? Ja. Ska vi ta bort den då? Så då börjar man ju då med att man letar efter ett spänne va? Och här hittar vi det, ser du? Ja, här är ett spänne. Titta, där är ett spänne. Ja. Och det kan man då... Då kan man ta upp det då. Men är inte det nu då? Nej, det här spännet är inte en del av... Alltså, hon känner inget till spännet liksom. Eftersom spännet är ingen naturlig del av hunden. Liksom. Och detsamma gäller trappen. Ska vi se här. Vad duktig du är. Ja. Ser ju att hon behöver utbilda provtaget och sådär. Ja, det är inte så bra att försöka lista ut sånt här skämt. Ska vi se. Så, ja. Ja, känns det bra? Du är duktig, Elsie. Vad glad om det blir. Jättebra. Ja, det var det. Ja, men då får jag tacka för hjälpen. Ja. Tack. Kom, Elsie, så god. Banan. Ja. Spritze.